Tjena. Tja. Tjena, tjena. Tja. Vad heter du? Jag heter Alexander Malinau. Nice. Och var kommer du ifrån? Sundsvall. Sundsvall, okej. Okay. Yes. Har du några andra planer om det här inte funkar eller är det bara musik som gäller? Just nu är det bara musik som gäller. Jag kan inte tänka mig något annat. Det är alltid bra. Det är bra. Ja. Mycket bra inställning. Right answer. Nu har vi väldigt höga förväntningar om andra ord. Så vad heter det? Vad tänkte du köra för låt? Jag tänkte köra King of Years and Years. Okej. Okay. Nice. Tack. I caught you watching me under the light. Can I realize? They say it's easy to leave you behind. I don't wanna try. Cut cover, take that test. Hold courage to your chest. Don't wanna wait for you. Don't wanna have to lose all that I compromise to get another high. I've gotta keep it down tonight. And I was the king under your control. And oh, I wanna feel like you let me go. So let me go. Tack, tack. Du låter ju väldigt lik den originalartisten, ska jag ju säga med en gång. Så att... Men det är klart, du är 16 år och det första man gör är att hitta referenser och sådär. Jag fick väl ingen jättekänsla för blicken liksom. Din output var lite introvert, du tittade inåt snarast än utåt. Det är nästan som att du typ tror att du har fått en guldbiljett och det kan ju vara bra att man har det självförtroendet. Ja. Men det känns som att du inte liksom, samtidigt så ger det en känsla av att du inte anstränger dig. Det vill jag fruktansvärt mycket. Ja. Det är den här it-faktorn, den här jobbiga grejen som inte går att lära sig riktigt. Men ska han få köra en annan låt 30 sekunder? Ja, du får 30 liksom, sekunder och köra något. Kör refrängen. I got my eyes on you. You left your mark on me. I want your hot loving emotion endlessly. I won't get over you. You left your mark on me. I want your hot loving emotion endlessly. 'Cause you're a good girl and you know it. Okej, tack. Alltså det blir för platt. Okay. Artisteriet saknas. Mm. Ska vi rösta? Ja, vi kan rösta. Ja. Jobba, fixa med rösten, ta lite sånglektioner. Men just nu är det ett nej. Okay. Jag säger också nej. Okay. Ja, jag säger också att jobba mer. Och tänk på vem du vill vara som artist. Yes. Och nästa gång du kommer in genom en dörr, som den här situationen, sälj det. Liksom. Men jag säger också nej. Okay. Tack så mycket ändå. Tack så mycket.